Hej på er och välkomna tillbaka till min kanal, eller välkommen om du är ny här, jag heter Diana. I dagens video tänkte jag gå igenom alla produkter som jag har använt slut på senare tid. Jag tänkte säga gjort slut med, men använt upp eller använt slut på. Det tenderar att bli en del hudvård, kroppsvård, hårvård och så vidare i de här videorna, för det är det jag använder allra mest, men det ger mig ett excellent tillfälle att verkligen säga om de har funkat för mig eller inte. För när man har testat hudvård, kroppsvård, hårvård och så vidare under en längre tid, så har man ju lite mer att säga. Man kanske ser om produkterna har gjort skillnad över tid eller inte. Den första produkten jag tänkte prata om är den här cleansern från CeraVe. Det är deras SA Salicylic Acid Smoothing Cleanser for Dry, Rough, Bumpy Skin. Och jag köpte... Det här var en av de första produkterna jag testade från CeraVe och jag tyckte om den supermycket. Men efter att jag testade den andra cleansern som är grön och mer som en mjölk eller så här typisk kräm liksom. Den här är mer som en löddrande gel. Sen jag testade den så tycker jag om den ännu mer. För att jag har känslig hy och den där är mer passande för känslig hy än vad den här är. Om du typ har problem med orenheter, du gillar en ren känsla utan att huden känns torr för den delen, då rekommenderar jag verkligen den här. Men om du har mer känslig hy eller torr hy eller liknande, då är den gröna bättre. Nästa produkt är en duschgel från Palmolive. Det är deras Sunset Relax with Lavender Shower Gel. Och inget superspeciellt med den här. Jag brukar egentligen inte gilla lavendeldoft så mycket, men den här luktar jättegott. Däremot så tycker jag att den luktar lite för mycket herrparfym för min smak. Men om du gillar det så tror jag att du verkligen kommer tycka om den här. Om inte så hoppa den. Jag kommer troligtvis inte köpa den här igen. Även om min kille tyckte om den väldigt mycket. En produkt jag är slut på om och om och om igen, typ varje månad, är den här Thermal Sprayen från Avène. Det är deras Thermal Spring Water. Älskar sprayflaskan på den här. Det är en sån här continuous setting mist. Eller... det är inte ens en setting mist, men en continuous spray, alltså som man kan hålla ner och den fortsätter att spruta för alltid. That's what she said. Jag älskar den sprayen, den funkar om min hy blir väldigt irriterad, för den lugnar väldigt mycket. Eller så använder jag den i princip varje gång jag sminkar mig över sminket, bara för att smälta ihop allt finare. Och det hjälper som sagt till att lugna min hy, så det känns alltid väldigt bra, oavsett om jag har smink eller inte. Så det är verkligen en allround-produkt som jag använder både liksom i min hudvårdsrutin och även när jag sminkar mig. En annan hudvårdsprodukt är från Elemis, det är deras Pro Collagen Cleansing Balm. Jag köpte den här för att jag var ute efter ett cleansing balm som skulle verkligen smälta bort allt smink och så. Och den här hade väldigt bra recensioner. Jag älskade hur den här rengjorde, men jag klarade inte av doften. Det var lavendel. Det var så starkt så att det typ irriterade mina ögon lite, känsliga ögon, känslig hy och så vidare. Så jag älskar vad den gjorde och själva effekten, och den fick bort allt mitt smink. Men jag vill hitta en mildare variant som inte har så stark doft eller så mycket eterisk olja i. Nästa grej är en deo. Jag brukar faktiskt, eller brukade, inte använda deodorant för att jag har känslig hy, så typ inga deodoranter funkade, för jag blev röd och irriterad eller fick så här inåtväxande hårstrån, små knottror under armhålorna och så. Men vissa, eller så här, då och då hittade jag någon som funkar, och det här var en sån, LDB's Citrus Essence, och det är 24 hours dry protection antiperspirant. Så den här hjälpte verkligen med att hålla armhålorna torra, funkade bra med min känsliga hy, och jag tycker verkligen om den här citrusdoften. Så ja, den här kommer jag definitivt köpa igen. De är billiga, lättillgängliga, veganska och funkar på min känsliga hy. Så jag rekommenderar verkligen de här om man inte har testat dem. Det enda som kan få bort min vattenfasta mascara i princip är den här cleansern från Nivea. Jag har använt den i åratal. Det är Niveas Double Effect Eye Makeup Remover for the Sensitive Eye Area. Och jag vet att många gillar inte den här för att de tycker den är för oljig eller inte upplever den effektiv. Men jag tycker den är supereffektiv och jättebra runt mina känsliga ögon. Ett tips om du inte tycker om den så mycket är att faktiskt använda den mellan händerna istället för bomullsrondell. Jag har försökt mer och mer att släppa bomullsrondeller för miljöns skull och för att jag helt enkelt upptäckt att det är ganska onödigt. Så det jag brukar göra med produkter som jag i vanliga fall hade lagt på en bomullsrondell är att hälla det i handen,
gnugga det mellan fingrarna och sen massera. Och det är det jag gör även med den där. Det funkar jättebra runt ögonen. Det blir liksom ingen bomull som fastnar i ögonfransarna. Bomullspadden suger inte upp produkten, utan all produkt går verkligen till att rengöra den vattenfasta mascaran och så. Så det tycker jag funkar superbra, och jag älskar den rengöringen. Kommer köpa den om och om igen, för att det är något av det enda som tar bort min vattenfasta mascara. Men det är viktigt då, eftersom den är ganska oljig eller lämnar så här typ en oljig hinna, att gå in med en annan cleanser efteråt för att få bort den hinnan. Men jätteeffektiv produkt om man använder den på rätt sätt. Det är så knäppt med videor, för att för er så har ju inte jag varit borta en enda sekund. Men sen precis för 3 sekunder sedan, innan jag började säga det här, så har jag hämtat sambon, vi har handlat, jag har varit ute i snön. Alltså det har hänt så mycket. Så det är bara, ja, weird att det inte har gått någon tid för er, fast har det för mig. Anyways, nästa produkt jag har använt upp är ett torrschampo. Det här är från Maria Nila. Det är deras Invisidry Shampoo. Det är veganskt, fritt från sulfater, parabener och så vidare och så vidare. Jag tyckte verkligen om den här mer än jag trodde att jag skulle göra, för att min hårbotten tål inte så mycket produkter. Känslig, who would have thought. Just torrschampon kan vara extra irriterande, men det var inte riktigt det här. Däremot så tycker jag inte att det är lika effektivt som andra torrschampon. Så det är troligtvis inte ett jag kommer köpa igen, men godkänt ändå. Jag gillar förpackningen och hur den sprider produkten. Det blir absolut inte vitt i hårbotten eller så som det kan bli av vissa torrschampon. Så allt är plus, men det är inte den mest oljeabsorberande produkten eller torrschampot som jag har testat. Nästa grej som jag redan har köpt om och som jag alltid köper när det är slut, det är den här bodysprayen från The Body Shop. Det är i doften Shea. Så det här är bodymisten från The Body Shop. Det finns i massa olika dofter. Först var min favorit vanilla, och jag tycker om den jättemycket fortfarande. Men just nu och under en ganska lång tid så har definitivt favoriten varit Shea-doften. Den luktar liksom sött, fast mer vuxet sött än vanilj, och den funkar med typ alla parfymer, eller jag tycker att den funkar med precis alla parfymer. Så det är nice att ha en sån body spray. Jag använder dessutom, vänta, va? Jag använder dessutom body mist eller body spray som parfym, för jag gillar inte när det är för starkt och att det luktar typ jättemycket på morgonen. Dessutom jobbar jag på skolan nu, och där ska man helst inte, på grund av allergier och så bland elever och sådär, ha för mycket parfym. Så då tycker jag det funkar superbra med en body mist som ger så här lagom god doft. Man doftar liksom nyduschat, och jag älskar verkligen just den här Shea-doften från The Body Shop. En produkt som jag inte använt slut på, men som jag ändå kommer göra mig av med. Jag gillar egentligen inte att göra så. Men det är en läppolja. Jag fick den här i en glossy box. Det är från märket Kinder Beauty. K-N-D-R. Kinder Beauty. Och det är deras Mood Changing Lip Oil. Och det är exakt det där mood changing som jag inte gillar. För som ni kan se i förpackningen så ser det typ blått ut. Men om man kollar på själva applikatorn, som jag använt några gånger nu, så är den rosa. Och det är helt enkelt för att den här produkten ändrar liksom färg när du lägger på den på läpparna. Såna här mood changing eller pH changing produkter brukar bli ganska knallrosa. Jag har inga problem med det, jag kan tycka det är fint. Men det jag inte gillar är liksom att man aldrig riktigt vet vad man får. Alltså om jag väljer läppprodukt, som idag till exempel, då har jag valt just den här för att jag var ute efter den här färgen. Jag ville kanske ha en mer vampyrig look, lite mer goth look typ, och något mer vintrigt, så då väljer jag ju en specifik färg av den anledningen. Men jag har liksom inte hittat ett användningsområde där jag bara, åh ja, den ska jag ta över någon annan läppfärg, för att det är så svårt att veta exakt vad man får. En annan hudvårdsprodukt jag har använt upp är från Figs & Rouge. Det var också en produkt som jag fick i en glossy box. Det är deras Wonder Love Charm Glow Elixir. Jag bara, var står namnet på produkten? Detta är som en blandning av en primer och ett serum, kan man säga. För den har hudvårdande ingredienser, som ett serum, men massor med skimmer, som typ en glowig primer eller något som du vill ha på kindbenen eller så. Jag har mest använt det som serum slash primer, för jag tycker det blir för mycket skimmer och bara använder detta. Så när jag inte har något smink till vardags, då är inte detta en produkt jag har sträckt mig efter. Men när jag har velat ha liksom en bra prep för smink, då har det här funkat superbra, för att det ger lite så här nästan klistrig känsla, vilket är bra för att
sminket ska liksom fastna och typ hålla under dagen. Och samtidigt har jag gillat glowet där under smink. Så av den anledningen, eller till det syftet, så har det funkat superbra. Dock en liten varning, har man känslig hy så kan den irritera lite. Den innehåller nog parfym, jag ska bara dubbelkolla. Ja, den innehåller lite parfym och det känns så att ibland när min hy har varit extra känslig, då har jag känt av det, att det typ nästan kittlas lite. Men om jag har haft någon produkt före och sen den här och sen en moisturizer, så brukar det vara lugnt. Men har du superkänslig hy, så kanske inte den bästa produkten, inte för mig heller. En annan sminkprodukt som jag använt upp är en ögonbrynsgel. Den här är från Lumene, det är deras Blueberry Eyebrow Fixing Gel. Det här är i den transparenta varianten, den finns också i färgade varianter. Det här har varit en favorit superlänge för att jag har tyckt om att brynen inte blir så knastriga och hårda av den. Jag har tyckt att borsten är så smal och lagom stor och den har inte lämnat typ så här vita trådar typ som det kan bli av vissa ögonbrynsgeller. Men jag gillar färgade bryngeller mer och har några stycken nu som har mindre borste än den här. En mer spetsig borste och så att jag får mer precision av dem. Och de håller brynen mycket bättre. Som sagt, de här lämnar de inte för knastriga, vilket är nice. Men samtidigt har jag långa brynstrån och då vill jag ju verkligen att de ska sitta där jag har lagt dem eller så. Men en superbra produkt. Om du inte gillar knastriga bryn och om du gillar transparent gel som inte lämnar någon vit hinna eller så. En basprodukt som jag har en video på som jag kan länka här uppe är It Cosmetics CC Cream. Jag har gjort en hel full face, va? Nej. Jag har gjort en hel video på den här med mina första intryck. Jag har applicerat den flera gånger med olika produkter. Ni ser den i olika ljus och så vidare. Och jag tyckte verkligen, verkligen om den. Det återstår för mig bara att testa en annan produkt innan jag bestämmer mig om jag ska köpa full size produkt av den här. Men ja, det finns en stor chans att jag gör det, för jag tyckte verkligen om den här produkten mycket. Priset är som sagt bara lite steep. Så jag vill testa en till liknande produkt med hudvårdsingredienser slash foundation för att verkligen se om det är den här som är den bästa eller om det finns något ännu bättre. Så se till om ni skulle vilja se en sån video. Det är på Smashbox Halo Tinted Moisturizer eller foundation eller vad de nu kallar det. Men jättebra produkt om du är ute efter något med SPF, hudvård, men som har full täckning och relativt glowy. Den finns i olika varianter också, glowy, vanlig och matt kanske, eller oil free, eller ja, jag vet inte. Och sist men inte minst, min älskade concealer från Maybelline. Det här är Maybellines Instant Anti-Age Eraser Concealer. Det är nummer 06 Neutralizer som är väldigt gul, som jag tycker om för att jag har neutral hudton fast lutar lite mer åt gult. Och ja, jag älskar verkligen den här concealern. Jag älskar applikatorn jämfört med många andra som inte tycker om den. Jag tycker det är så smidigt att applicera så här med den och sen blanda ut med borste eller svamp eller vad man nu väljer. Jag har nämnt det här innan, men jag älskar när förpackningar är såna här att man verkligen får ut all produkt. Alltså att det finns en mekanism som pressas ner, som pressar upp produkten och att det inte blir något kvar. Ni vet när man har såhär concealer med doppapplikator, så vet man att det alltid är mycket mer produkt kvar i än vad man kan få ut, och det tycker jag är väldigt frustrerande. Så superbra täckning, krämig, finns i flera olika färger, älskar förpackningen, ja, älskar täckningen, älskar allting med den här. Har köpt flera gånger, har redan köpt om den, så fort den var nära slutet köpte jag en ny. Ja, jag verkligen älskar den här concealern, det är min favoritconcealer just nu och har varit under en lång tid. Men det var allt för den här videon. Har du testat några av produkterna som jag har pratat om idag, dela jättegärna med dig av din åsikt nere i kommentarsfältet. Ju fler vi är som med olika hudtyper, olika preferenser och så vidare ger våra åsikter, ju bättre köp kan vi andra, eller ni som kollar, göra. Så att dela jättegärna med er. Tycker du om den här videon eller vill se mer av mig, glöm inte gilla, prenumerera och allt sånt där. Jag uppskattar det supermycket. Och så hoppas jag att vi ses i min nästa video. Hejdå!